Hej, jag heter Charlotte Karlsson. Jag är en av grundarna till löpargruppen Runday, där jag jobbar som bland annat löpcoach. Jag började springa när jag var 6 år gammal och höll på med framförallt medeldistans i ungdomsåren och har under de senaste åren framförallt fokuserat på långdistanslöpning. Jag tog ett SM-guld 2012 i maraton och har en Lidingloppsseger från 2011. Löpning för mig är väldigt mycket glädje. Genom löpning kan man på ett enkelt sätt se sin egen utveckling, vilket är väldigt motiverande genom att man sätter upp mål och ser tydliga resultat. Jag hoppas att jag uppfattas som en positiv och inspirerande coach. Det är viktigt att hela tiden behålla kontinuitet i träningen, samtidigt som att man inte heller får stegra träningen för snabbt. Min utmaning för 2013 är att slå mina personliga rekord på distanser från 5000 meter upp till maraton, där fokus framför allt ligger på maraton. Samtidigt är det också att behålla min kropp skadefri och även behålla glädjen till löpningen. För mig är det också viktigt att träna alternativt och prehabträning för att inte gå sönder. Runday och mina adepter hjälper också till med mycket inspiration för att jag ska kunna behålla löparglädjen. Det kommer göra att jag klarar min utmaning för 2013 och jag hoppas att jag kan inspirera dig till att göra detsamma.